Tack, herr talman. Ja, jag står här för att säga just tack. Biobankslagen behövs ju för att säkra att vi kan spara prover för sjukvård, att vi kan hitta nya behandlingar mot svår sjukdom, säkra kvaliteten i vården och utföra andra svåra, viktiga uppgifter som identifiera avlidna personer till exempel. Och de här proverna spelar stor roll. Och lika stor roll spelar det naturligtvis att vi vid all hantering och användning tar vara på proverna med stor hänsyn till sekretess, integritet och att den som kan får lämna informerat samtycke och säga ja, ni får ta mina prover för min skull eller för andras. Och från början fanns det ett lucka i det här lagförslaget, herr talman. En där de allra sköraste av oss riskerade att falla igenom. Det var naturligtvis inte någons mening. Men förslaget innebar att man aldrig skulle kunna bevara eller använda prover från personer som inte själva kan ge samtycke. Och det kan ju låta rimligt. Men det gjorde det oerhört svårt att söka en ny effektiv behandling mot sjukdomar som drabbar just självbestämmandet. Just beslutsförmågan. Demens, stroke, psykoser, svåra tumörer. Den sjukdom som tagit de här människornas beslutsförmåga ifrån dem skulle alltså också förhindra möjligheten att hitta bättre behandlingar mot just den sjukdomen. Och vi i Liberalerna skrev därför en motion som nu är hela utskottets gemensamma förslag som går ut på att försöka hitta en försiktig särreglering när det gäller forskning på prover från beslutsoförmögna personer. Och var och en av oss ledamöter inser ju att det här är en känslig avvägning. Det kräver en stor hänsyn till integriteten. Vi ser ju samtidigt också alla i utskottet att patienter med de sjukdomar som drabbar självbestämmandet självklart måste ha goda chanser att få bättre behandling imorgon. Så varmt tack! Kollegor, tack snälla till er för att ni än en gång visar mig politik för kunskap och hälsa när den är som allra bäst. Tack så mycket för hantverket och tack för lagförslaget.